Hej, jag heter Lars. Idag ska jag visa en nyhet som jag är väldigt stolt över. Och det är ozongeneratorer. Vi har två modeller och jag har letat under många år. Och det beror på att den här bilen som jag har bakom mig, den luktar väldigt illa. Det är en bil som har sparats under många år och som är orörd, men den luktar mögel. Och då har jag fått lära mig att det bästa sättet att få bort den lukten, det är att tvätta bilen ordentligt invändigt och sen ska man döda lukten, och det gör man med en ozongenerator. Och de har varit väldigt dyra, så att jag har inte haft råd att köpa någon. Men nu har jag hittat så att alla kan köpa. Och vi har två modeller. Den här som är den minsta, den passar utmärkt att ha en bil. Och den kan också användas då för att ta bort doft av rök och djur och sådär. Och det sitter en liten timer på, så att den går alltså upp till 2 timmar. Och det finns också ett läge där den inte stänger av sig alls. Men det rekommenderar jag inte, utan man ska vara lite försiktig med det här, för att ozonet, när man väl har satt igång så att du har kört med ozonet, så är det svårt att bli av med den lukten. Så överdoserar man, så kanske det luktar ozon istället, och det är ju inte så roligt. Så kör i flera omgångar och prova dig fram. Så kör en timma åt gången eller 45 minuter beroende på hur mycket det luktar. Och kör hellre fler gånger då. Så fungerar det väldigt bra. Sen har vi tagit fram en större modell också, och den har 2 lägen och timer precis som den andra. Och den här genererar väldigt mycket ozon, så den är mer till en källare eller ett fritidshus eller en stor husvagn eller någonting sånt här. Och de går i 8000 timmar. Så att du kan alltså köra i princip dygnet runt under ett helt år innan de är utslitna. Men det finns att köpa ozonplattor till dem om man skulle vilja det, om man använder det här väldigt mycket. Ja, vi har reservdelar också. Nu tänker jag ställa in den här i bilen och göra så att den inte luktar, så jag kan köra med den i helgen förhoppningsvis. Så där, nu låter jag ozongeneratorn jobba i en timme, och under tiden ska jag gå och serva nästa bil.